Hej Välkommen tillbaka det här är Annika Agriam. Vi ska gå igenom multiplikation av bråk så om du vill hänga med så tittar du på sidan 34. Eh. Och, hur man multiplicerar då? Till exempel vi har A multiplicerad med B genom C. Då vet vi att en heltal har osynlig etta där så vi multiplicerar täljaren för sig. Så A multiplicerar vi med B och sen C. Ettan där har ingen betydelse. Det är samma princip om vi har två, två bruktal A genom B och uh, sen B. Uh, C genom D menar jag. C genom D. Då multiplicerar vi täljaren för sig, alltså AC och sen nämnaren för sig. B Ett exempel är ju till exempel 2 tredjedelar multiplicerar med 6 eh, tiondelar till exempel. Okay, så har vi 12 trettiondelar och sen förkortar vi med 4 eh, kanske. Nej, 6. Eh, med 6 så har vi 2 eh, femtedelar. Okay. Eh, men du kan göra så här också. Kommer du ihåg vad vi gjorde med eh, delbarhet? Så har vi 6 kan vi ha 6, 3 multiplicera med 2 och 10 eh, är ju 5 multiplicera med 2. Så nu vet vi att när vi multiplicerar täljaren för sig och sen täljaren för nämnaren för sig. 3 multiplicerar med 5 multiplicerar med 2. Så nu vet vi att när täljaren och nämnaren är lika så har vi 1. Så den här blir 1 och den här också 1. Så har vi bara två femtedelar kvar. Ett annat sätt är att kan, du kan göra så här. Så har vi två tredjedelar multiplicerat med 60 delar. Du kan göra så här: den och den. Det här är ju 1. Och det här är ju 2 om vi dividerar båda med 3. Och den är ju 1. Och sen den här är ju 5 om vi båda om dividerar båda med 2. Så har du bara 1 gånger 2 är ju 2 och sen 1 gånger 5 är ju 5. Det är olika sätt att du kan göra. Vi tittar några till så har vi 7 delar multiplicerat med 15 fjortondedelar. Så det är 7 och 14 om vi dividerar båda med med 7 ja, menar jag, så det här är 1 och det här är 2 och 15 och 20 om vi dividerar båda med 5 så har vi den här är ju 3 och det här är ju 4. Så 1 gånger 3 är ju 3. Sen 4 gånger 2 är ju 8. Mm. Vad händer då om vi har sådana här? 5 multiplicerat med 2. En tredjedel. Okay. Vad jag skulle göra är att jag ska omvandla först den här till eh, bråktal, just så är det blandad form, så har vi 5 multiplicera med multiplicera med där och där är där så 7 tredjedelar. För det finns ligg ettan där så har vi 35 tredjedelar. Och vi kan omvandla den igen till Eh, Blandad form så har vi eh, ett och sen ett. Det är två som är resten och sen tredjedelar. Okej okay? mm. Nästa så har vi fyra. Två tredjedelar multiplicerat med 2 4 delar. Så den som jag skulle göra är att jag ska omvandla dem igen till bråktal. Så har jag 12 plus 2 är ju 14. Tredjedelar multiplicerar med 14 plus 4 är ju 18 sjundedelar. Nu kan jag förenkla den här och den här om jag individer båda led med är båda inte led. Täljer jag nämnaren med 7 så är det här 2 och det här är 1 och mellan den här om jag dividerar på det med 3 så den här är 1 och den här är 6 så har jag bara 12 kvar därför 2 gånger 6 är 12 och sen 1 gånger 1 är 1 man brukar inte skriva 1 som är nämnaren. Så jag hoppas att du är redo om du är redo så går du i sidan 35 och lösa 1131 till 1135 uppgifterna där. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Hej då!